första insatsen för P1, alltså primgitarr 1. Då har vi lös D-sträng, lös G-sträng, tillbaka till lös D-sträng. Så finger 2 på band 2. Blir så här. Och den här handen spelar man gärna med stödanslag. Att fingret går emot strängen innan. Och kan använda även 2 fingrar. Den första insatsen spelar man likadant, alltså den lilla biten, det lilla riffet, spelar man under hela A och hela B-delen i noterna. När C-delen börjar så spelar man alltså likadant igen. Men sen när nästa insats kommer, då blir det en annan ton. Exakt likadant börjar med en annan ton i slutet, och det är tonen C som ni hittar på tredje bandet på A-strängen, och gärna med finger 3 så nära bandet som möjligt.